Jag heter Johan och har en fråga. Vad tycker ni om att polacker reser dit och jobbar för hälften av vad vi tjänar? Vi snickar. Ja, Fredrik Federley i Centerpartiet och Ali Esbati i Vänsterpartiet. Vad säger ni till Johan som ställer den här frågan? Fredrik? Alltså, vi befinner oss ju på en internationell marknad, vilket gör att vi alltid kommer att vara utsatta för konkurrens. Och vad det handlar om är att vi måste se till att vi har schyssta regler som reglerar detta, så att vi inte får en situation där svenska fackföreningar står och skriker go home till utländska arbetare, men samtidigt att vi inte får en lönedumpningssituation. Och den har vi hotat med ganska länge, men vi kan ju inte se den i effekt på stor skala. Däremot kan det finnas enskilda fall där man har förlorat jobbet på grund av att någon annan har kunnat ta en anställning till lägre kostnad. Men då ska ju detta regleras av kollektivavtal som ser till att det är en anständig nivå på lönerna. Ja, får man säga till Johan då att det är ju inga problem att det kommer polacker hit att jobba, men det är förstås inte så att lönerna ska vara beroende av var man är född. Utan det är klart att alla ska ha, att det ska vara lika lönevillkor för alla som jobbar i Sverige. Och det problemet vi har idag, det är att vi är påtvingade EU-regler som gör att det blir möjligt att lönedumpa. Det måste vi göra någonting åt, det ska vi göra någonting åt. Det andra är ju att man har en situation där man säger upp folk och så anställer man människor med hjälp av bemanningsföretag för att gå runt anställningsskyddet. Det är också en sån kryphål i lagen som vi måste täppa till. Det är de sakerna, det är inte några undantagsfall, utan det är ju tusentals människor som har det på det sättet inom en mängd branscher. Från lager till snickeri som Johan pratade om, till byggbranschen och så vidare. Och vi ska inte ha en sån situation i Sverige där lönen bestäms av var man är född. Det ska vara lika lön för lika arbete. Och för att upprätthålla det så måste man ha starka fackföreningar och starka. Men vad ska man göra rent konkret? Alltså, ja, vad tycker du, vad är beskedet till Johan? Vad vill ni göra rent konkret? Ja, vi vill göra en massa olika saker rent konkret. Men ett besked till Johan, det är ju att vi ska se till att göra någonting åt effekterna av den lagstiftning som har påtvingats åt från EU då, som gör det möjligt, eller mer möjligt, att lönedumpa. Det är ett första löfte. Vi ska också göra någonting åt den situation som många drabbas av, nämligen att man på en arbetsplats då går runt anställningsskyddslagarna och för samma jobb säger upp folk och anställer andra med hjälp av bemanningsföretag för mycket lägre löner och mycket sämre villkor. Det måste vi sätta stopp för genom lag. Alltså, ja, och det är en viktig diskussion att föra om hur vi ska få ordning på arbetsmarknaden, men jag har en annan ingång. Vad är det då? Jag säger ju vad det är som har skapat detta. Man är rädd att anställa, för det innebär ett väldigt, väldigt stort ansvar. Det innebär också ett stort ekonomiskt ansvar, och det innebär också stora svårigheter när man ska säga upp. Det är inte säkert man som arbetsgivare får behålla de som är mest kompetenta, utan lagen om anställningsskydd reglerar i vilken ordning man ska sägas upp utifrån tjänstår. Och det kan man förhandla bort om man har mycket pengar än stora arbetsgivare, men som liten arbetsgivare så är man ganska fastkedjad utav den här lagstiftningen. Men vad har det med Johan? Och, med Johans fråga? Det har ju gjort. Är för bra. Det är nej, men om man tittar på bemanningsföretagen, de kommer ju att fungera ju som ett smörj i arbetsmarknaden. Av den enkla anledningen att det är för tufft att säga upp den dagen man behöver säga upp, och då får vi den här konsekvensen. Så stärker du lagstiftningen där, då kommer du få se ännu mer utav bemanningsföretag som kommer istället. En annan bit som man ska komma ihåg när det gäller just Johans situation, det är att i flera omgångar det har varit lågkonjunktur på den svenska byggnadsmarknaden, då har ju vi kunnat åka till Norge eller till Tyskland, som var de två största platserna vi åkt till att kunna jobba. Och det är inte alltid man har varit så glad i de länderna när svenska arbetstagare har kommit dit. Men det här är något som sker och jämnar ut lönerna över Europa. Så man får Europa, vänja sig vid det kanske? Ja, och samtidigt kommer vi ju se att lönerna kommer att stiga i Polen framöver, vilket gör att det kommer bli ett mindre hot så att säga. Så från politikens sida så behöver man inte göra någonting åt just det? Men... Det är klart att vi ska se till att det är schyssta villkor som man arbetar utifrån. Men jag tror inte att det är så att det är hårdare lagstiftning som kommer lösa det, utan det kommer att leda till att fler sägs upp och får jobba bemanningsföretag istället. Ja, men alltså, det enda som får smörj i det fallet, det är ju villkoren på arbetsmarknaden. Alltså, det man gör är att man, vi har en lag om anställningsskydd, och poäng med det är att man inte ska kunna säga upp folk utan att ange några rimliga skäl. Ett rimligt skäl kan ju då vara att det är arbetsbrist, det är alltid ett rimligt skäl. Men det som händer idag, det är att man säger upp folk. Och så har man inte arbetsbrist, men man anställer ändå för samma jobb folk på bemanningsföretag för lägre villkor och sämre villkor och lägre löner. Och det är ju någonting som vi måste täppa till. Jo, det jag tror inte att du har någon lust att införa en sån lagstiftning. Nej, men ni har satt upp en mur som heter lagen om anställningsskydd. Och vad som händer efter en stund är att vattnet börjar sippra vid sidan om. Och det är det som kommer i form av bemanningsföretag. Så nu ska ni dit försöka täppa till. Och ni kommer få se en ny form av företagande växa fram som blir smörjmedel.
medlet på arbetsmarknaden som får det att fungera mellan tillgång och efterfrågan, där ni har försvårat det med lagstiftningen och där de då blir smörjmedlet. Så, men budskapet från det är alltså att det är inte för dåliga villkor utan för bra villkor, och det är det som är problemet. Det tycker jag, är ganska talande då för vårt olika sätt att se på situationen på arbetsmarknaden. För som jag ser det så är det ju så att om man har goda villkor på arbetsmarknaden, då tvingar man arbetsgivare att ändra sig. Och det är den metod som vi har valt för att höja levnadsstandard och välfärdsnivån i Sverige och i många andra länder också förstås. Och det tycker jag är mycket bättre väg att gå än att säga att okej, men om alla konkurrerar med varandra för så dåliga löner, så dåliga arbetsvillkor som möjligt, då blir det bättre, och det blir det ju inte. Du har ju något sådär gammalt patronförtryckt anställd perspektiv. Det är faktiskt rätt när du säger att arbetsgivaren har ett intresse av att trycka ner löner och ha så dåliga arbetsvillkor som möjligt. De flesta, framförallt små och medelstora företag idag, är ju oerhört beroende av sin personal, vilket gör att om den blir sjuk, om den blir skadad på sin arbetsplats, så är det en stor kostnad för företaget, och det gör att man liksom tappar i effektivitet och i kvalitet. Och det missar du. Du vill ju styra upp allt här i lagstiftning istället för att lita på att man klarar det här i avtal. Nej, jag vill inte styra upp det med lagstiftning och allting. Jag vill att det ska vara stora, kraftiga, goda avtalsvillkor. Men det som sker då när man har den här typen av kryphål i lagstiftningen, det är ju att de företagare som vill ge schyssta villkor, ge okej löner och förhandla om dem med sina anställda, de blir ju utkonkurrerade av företag som utnyttjar kryphålet och som säger upp personal och anställer dem med hjälp av bemanningsföretag och därmed dumpa lönerna och villkoren. Men det ska vi inte ha. Ett exempel som Johan pratade om var det här hyrenlätt.nu. Där han tjänade själv 175 kronor i timman, och där kunde man hyra in snickare för 105 kronor i timman. Är det någonting som ni vill göra någonting åt, eller är det bara någonting som så att säga får vara? Det får vara i allra högsta grad, för att vi befinner oss på en marknad med fri konkurrens. När du har varit köpt din fina blåa blus här, så har du kanske inte någon aning om vilket land den är producerad. Vilket gör att vi ser inte den konkurrensen i klädindustrin på samma sätt som vi till exempel gör i byggindustrin, som är liksom mer geografiskt koncentrerat i Sverige. Det är ett besked detsamma. Nej, alltså det är klart att det är ett stort problem att människor utnyttjas på det sättet, som bland annat genom den typen av tjänster. Och det måste vi försöka göra någonting varför åt. Varför utnyttjas med de, menar du då? Ja, därför att de lever i Sverige, gör samma jobb, utför samma tjänster som svenska arbetstagare, men får inte alls i närheten av samma villkor. Och det är klart att det är en jätteskillnad mellan det och att man tillverkar saker på ett annat ställe och skickar iväg dem till Sverige. Här är ju folk som bor och ska gå på samma affärer och handla sina kläder, som ska gå och fika, om de nu har svenska arbetskamrater, så ska de gå och köpa en fika som kostar lika mycket som dem. Om de ska bo någonstans i Sverige så tvingas de ju betala samma hyror som sina svenska. Ja, och de bor i baracker, ja. Det är jättebra. Många är ju här och jobbar i sjok, precis som svenskar har gjort i många år. Vi har varit någon annanstans och jobbat. Man åkte ner till Tyskland där den svenska byggmarknaden var låg, och så jobbade man hårt i 3 veckor, sen var man ledig i 3 veckor och kom hem och tjänade extra pengar, mer än vad man hade gjort annars. Och det här är någonting som vi inte heller vill förbjuda, utan det här är en möjlighet som vi ser. Tack så jättemycket. Det här var alltså debatt utifrån Johans fråga. Vill du också ställa en fråga, gå in på youtube.com/valet och skicka in din fråga, så debatterar politikerna det. Tack för att du är med. Tack.